Hej, det är jag, Ulf 2.0 och... Ooh boy! Det här är en ganska lång video om man jämför med mina andra videos, så... Hoppas att du stannar kvar till slutet, I guess. By the way, jag är lite hes. Så du får bara... Jag bryr dig inte om det, men... Ja, så hoppas du gillar videon och ses i outrot. Hejdå!
tack för att ni kollade igenom den här lite annorlunda videon. Jag vet att den var ganska quote unquote lång. Men du kollade igenom den ändå. Eller skippade du? Nej, jag bryr mig inte. Så länge du hade kul. Jag antar, peace out. Hej då. Babadabba hej då.